Vi stänger dörren, låser huset, lägger nyckeln i sitt skåp, packar bilen för en helg. GPSen är laddad och klar. Du säger norr eller söder, jag svarar där vädret är bäst. Vi lämnar gården bakom oss och åker mot solen där den skiner som mest. I vår husbil, friheten, ingen schema, bara vi. Anne och Stefan, vägen fram. Nya drömmar för varje mil. Vi pausar gården, låter den stå ett tag. I vår husbil, frihet. Välkomna tillbaks till en ny liten vlogg. Nu är familjeferien slut. Vi har lämnat Odsholt och varit nere i Annisse Norr och lämnat av lite grejer hos Inge Kjell. Och hjälpte dem att packa in och så. Så nu ska vi ge oss ut på lite husbilsäventyr på Själland. Är tanken i en vecka. Och vi har inte bestämt oss var vi hamnar faktiskt. Det enda vi vet är att vi ska börja med att åka upp till Lynäs igen och tömma och fylla. Där finns ju en sån gratis utanför ställplatsen där. Så dit åker vi och så får vi väl sätta oss där och titta lite närmare i appen. Vad vädret ska bli bra och vad det finns för ställe. Så vi får väl anledning att återkomma med det. Ja, då har vi bestämt oss vad vi har för avsikt att parkera i natt, och det blir i Geshöjs hamn. Där är en park for night där. Kostar 180 danska tror jag den kostade. Om vi nu får plats, det vet vi inte. Men nu är vi i Fredrikssund, har precis varit och tankat. 17,69 danska, det är alltså 26,19 svenska per liter för diesel. Det är tur man inte bor i Danmark om man har en dieselbil, och det är ännu värre med bensinen faktiskt. Men som sagt, vi åker över gamla bron här nu och så drar vi oss mot Geshöj, så återkommer vi när vi är där. Då börjar vi närma oss ställplatsen. Här nere är en skylt. Och här var inga husbilar. Jag trodde det skulle vara svårt att få plats här. Men det ser det inte ut som. Du ska in där. Där är skyltar. Kundkaravans. Här inne är det. Begriper inte hur man ska stå. Ja, det är bara att ställa sig rätt in mot båtarna, kan jag tänka mig. Ja, vi får checka lite, får vi se. Ja, det var ju en liten mysig båthamn, men här var totalt öde. I och för sig rätt skönt ibland, men vi kör till Holbäck Marina istället. Det är bara 2 mil härifrån. Så vi chansar på det. Får vi se om vi får plats där. Här var ju inga problem att få plats i och för sig, men då hade vi varit helt själva. Och det är som sagt, det kan vara skönt där med ibland. Men vi chansar på Holbäck. Här är väldigt fint. Här är jättefint. Liten mysig by. Små fina hus. Så, men här finns ingenting. Ingenting. Man kan inte handla och man kan inte... Det finns ingenting sånt. Det var en restaurang. Ja, det var en restaurang kanske. Ja. Någonstans. Ja. Ja, vi kör till Holbäck. Så får vi se. Det är också en fin by. Då är vi framme vid Holbäck Marina. Här fanns faktiskt ett par platser lediga. Jag tror vi tar längst bort där, va? Ja, här fanns några platser. Du tar längst bort? Ja, längst bort tar vi. Ja. Får vi se om vi behöver plocka fram klossarna.
plats nummer 5. Då har vi varit och betalt. Det gick väldigt smidigt. Man kunde göra det via någon BEAS app eller något .com. Eller kunde man gå bort till hamnkontoret. Där det var en automat som det brukar vara i småbåtshamnar. Men vi fick en fin plats här. Ligger precis vid bilen där. Har man lite bänkar och lite sånt och så har man vatten. Och så har man ju här en liten passage. Så kommer man direkt ut i båthamnen. Väldigt massa båtar. Men det är ju en rätt stor hamn det här, Holbäck. Men det var fint. Sen var det... Jag missade nog det. Det kostade 140 kronor. Inklusive el och alltihopa. Sen var det deposition på 100 kronor. Men det kunde man välja bort för det stod någonting i kommentarerna där att det har tydligen brunnit här. Och det stod en lapp där också, men då hade jag redan tryckt ut biljetten. Så man kunde nog tagit bort de 100 kronorna så att toalett och duschar och så ingår i de här pengarna i och med att det hade brunnit. Men elen och så ingår i alla fall, så då kopplar vi väl den. Det finns ingen anledning att inte göra det när den ingår, som sagt. Annars behöver vi ingen el, men det kan vi ju göra, som sagt. Så nu ska jag plocka fram kabeln och ansluta den. Och så är vi på plats helt enkelt i Holbäck. Vi är ute på en liten runda med Lillråttan. Jag glömde ju filma innan, men här inne är det ju man betalar då. Är det i den automaten. Och det är ju en likadan automat det finns i de flesta hamnar. Ja, vi ska gå en liten tur längs med fjorden, hade vi tänkt oss. Här kan man faktiskt ladda ner en app. Och så kan man betala och låna en cykel. Så får man en pinkod till att låsa upp dem. Så är här ett gäng cyklar som man kan låna och så cyklar man Holbäck runt. Om inte man har cyklar med sig. Det är ju jättebra. Det finns också en liten restaurang, någon bistro. Skippers bistro tror jag den heter. Och den ska också ligga här någonstans. Men vi tar promenaden längs med fjorden här så får vi se var vi hamnar. Ja, det har hänt något inne i Holbäck eller i närområdet. För där står en ambulans bakom och så kom det en ambulanshelikopter. Och hämtade upp en patient där, nu såg vi. Det är väl något brådskande akutfall. Ja, det är tråkigt sånt, fy fan. Det är inte roligt. Jag lyfter den. Och ambulansen står kvar. Ja, fy vad tråkigt. Jag tycker sånt är tråkigt. Man vet att någon mår jävligt dåligt. Det är inte roligt. Då har vi gått denna in till Holbäck. 2,5-3 kilometer någonting. Här är lite aktivitet. Här är någon open air filmfestival. De kör väl någon utomhusbio här kan jag tänka mig vad det lider. Det är ju en del människor som redan sitter. Och så säljer de Royal där. Det var ju rätt lämpligt. Kan man ju få fram och få sig en pilsning i alla fall. Jo, de har börjat att regga upp stolar och grejer här. Ja. Nej, det hoppar vi över. Nej, jag hoppar en öl. Jag har i husbilen. Jag tror vi ska försöka dra oss tillbaka. Nu har vi gått hela fjordstigen, hette den stigen som gick längs med fjorden där. Och den var typ 2,5 kilometer lång. Så vi gör väl så att vi börjar dra oss mot husbilen igen.
får vi se vad som händer. Klockan är ju inte mer än 3:15 så att det tar en stund till innan vi ska grilla. Då är vi tillbaka på ställplatsen. Det var lite längre än jag sa. Min klocka hade ju inte startat träningen där, eller gången. Men jag tittade i telefonen nu istället, så det var 4 kilometer enkel sträcka var det. Så det blev 8 kilometer har vi gått nu då. Det var skönt. Få en liten promenad. Och nu är vi tillbaka som sagt på ställplatsen. Här är den. Där är även där borta man kan den här kajakomat. Kan man hyra kajak, havskajak. Om man är sugen på det. Men det är inte vi. Jag tror det är en plats ledig nu på ställplatsen. Annars så är det fullt. Så nu ska vi hem och ta lite vatten och sen ska vi börja fundera lite på käket. Då är det dags för lite grill ikväll. Vi har suttit här ett par timmar och pratat med 3 norska par som ligger här också på ställplatsen. Supertrevliga, jättetrevliga. Vi hade mycket att prata om. De har gått bort och satt sig vid sina husbilar och vi ska grilla lite kött, är tanken. Så att jag har dragit igång grillen här nu. Och det är ju en av fördelarna det här med att träffa nya människor när man åker husbil. Vi hade ju aldrig träffat dem annars om inte vi hade varit här i samma ärende. Så det var jättemysigt. Men som sagt nu börjar klockan närma sig 8:30 och vi ska äta lite mat och sen går vi kanske bort och minglar med dem lite till sen. Det får vi se. Men vi har en fin kväll. Jag ska vända kameran. Det är lite mulet. Det är inte strålande solsken men vi bor ju fantastiskt här. Vi har en liten damm. Eller damm. Det är ju något biflöde inifrån havet naturligtvis. Men det ligger precis bara typ 10 meter från husbilen. Så det är alldeles perfekt. Och här har vi vår fantastiskt nya grill från Royal Camping. Och det är inget betalt samarbete på något sätt i världen utan vi har köpt den och jag har letat länge efter en grill som skulle passa mig. Med dubbla brännare och lock. Det finns många med dubbla brännare men då har de inget lock. Men det vill jag ha så jag kan, som jag sa i tidigare video, grilla indirekt då. Så den här passar mig alldeles utmärkt. Och så sitter jag och har ett gott glas vitt idag. För säkerhets skull. Säkerhet och säkerhet. Jag vet inte riktigt vad det är för säkerhet jag menar men för omväxlings skull var nog det jag skulle säga. Och här har vi lilla köttabiten. Och det blir även idag en så kallad fläskytterfilé som är urbenad kotlettrad. Men det ska nog bli bra vad det lider. Nu ska den få lägga och gotta så här till en temperatur på 70-72 grader någonting. Och frun håller på inne i husbilen och gör lite kokta nypotatis hemma ifrån vårt eget land. Och så ska vi bara ha lite sallad. Men som jag har sagt många gånger innan, vi filmar ju inte när vi äter. Så att vi avslutar väl dagen här, tänker jag. Och så syns vi i gryningen så får jag önska alla en riktigt god nattsömn. Välkomna till en ny dag. Då har vi lämnat Holbäck och kört till Nästved och parkerat. Här inne står vi. Vi har ställt oss på en parkering vid Rådhusparken. Och tänker bara ta en tur upp i Nästved.
Vi hade tänkt att bo på en kommunal gratisställplats här mitt i stan. Det hade passat perfekt eftersom vi ville titta lite i byn. Men tyvärr så var det fullknökat. Så där fick vi inte plats. Och då körde vi ut längs med kanalen. Och där fanns det en plats i och för sig, men då var det inte nära. Då var det 3 kilometer in till byn. Men här har ni den här gratisställplatsen. Det ryms 9 bilar står det. Men ja, det gör det nog. Men det är fullt. Så där har vi ingen chans. Så att vi går en runda i byn och sen kör vi vidare. Det är tanken ner till, vad heter det, Karrebäcksminde. Ja. Det ligger bara 1 mil ungefär härifrån. Så där har vi tittat ut en ställplats. Nere i en liten småbåtshamn återigen. Jag har ju en väldig förkärlek till småbåtshamnar. Och min fru har till skogen och till byar. Så vi har lite delade meningar där. Men nu får hon sitt idag i Nästved. Och så får jag mitt i eftermiddag förhoppningsvis i småbåtshamnen i Karrebäcksminde. Annars så hittar vi en annan småbåtshamn. Ja, det finns småbåtshamnar överallt i Danmark. Så det finns alltid plats. Någonstans ska vi hitta och sova i alla fall, det är helt klart. Men som sagt, jag kan ju rätta till där lite. Jag sa ju tidigare i videon att det kostade 240 där i Holbäck. Jag vet inte om jag sa det, men det var ju... Jo, jag sa att det var i position på 100 kronor för duscha och så. Men det var ju gratis nu, men jag hade ju glömt att ta bort det som jag sa. Men det var inga problem, utan när jag stoppade in det här kortet igen då så fick jag tillbaks de 100 kronorna. Så det kostade alltså bara 100 kronor. Nej, 140 kronor. Och det inkluderade då el och duscha och alltihopa. Tömning, fyllning, alltihopa. Så jag får revidera det där. Så 140 kronor kostade vi i Holbäck på ställplatsen. Men nu ger vi oss upp i Nästved och tittar vad det har att erbjuda. Här kommer vi upp till Nästved kyrka. Jättefin gammal kyrka. Och det är nog på väg upp mot centrum, ser det ut som där borta i alla fall. Vi är nog på rätt väg. Och det låg inte speciellt långt ifrån parkeringen där vi stod. Ja, det var ju inte så långt till centrum. Vi kom upp på torget här med en gång. Lite folk, serveringar. Sitter och dricker sina pilsner. Och lite torghandel med faktiskt. Lite grönsaker. Rätt utplockat måste jag säga, men klockan är ju 12:30 så att har vi en liten fiskvagn som säljer fisk. Det kunde vi nästan köpa en fiskefrikadell. Det är faktiskt gott faktiskt. Och en liten lekplats för barnen. Och ännu mer serveringar. Och här kan man nog köpa en bisonfäll eller något. Ja, det ska vi inte ha. Ja, 3 backar jordgubbar, 100 kronor. 20 kronor för plommonen. Där kostar tomaterna 20 spänn. Och så de här traditionella danska ärtorna. Jag vet inte var min fru tog vägen, men jag får väl leta upp henne. Hon är någonstans, det vet jag. Ja, jag hittade henne med en gång. Det var ju en klädaffär precis där vi gick in vid torget. Och där fastnade hon. Ja, vi får se om hon hittar något. Då gick vi in i Sankt Mårtens kyrka.
som var öppen. Här har vi orgeln. Det är rätt häftigt alltså. Alla dessa piporna här. Och här har vi 3-radigt tangentbord. Ja, fantastiskt fint. Fin liten kyrka. Det var inte den jag filmade innan. Detta är en mindre som låg lite snett bakom, strax bortanför torget där. Vilken predikstol. Jättefin. Och kolla altaret här framme. Träsnide. Vilket hantverk. Ja. Tjusigt. Anno Domini 1600, vad är det? 2 eller 7? Eller något. Ja. Ja, det var en fin liten kyrka. Mycket träsnide. Väldigt mycket träsnide. Ja, vi landade på Café Korn vid torget. Tog en liten drickapaus. Jag tog ett glas Riesling och frun tog en belgisk choklad med flödeskum. Var det gott? Väldigt sött. Väldigt sött var det. Det var inte Rieslingen. Den var torr och fin. Jättegott. Så vi tog lite mellanlandning här innan vi drar oss ner mot husbilen igen. Och så kör vi mot Karrebäcksminde och hoppas vi får plats. Då har vi kommit till Karrebäcksminde och dröm till vår förvåning. Här fanns 1, 2, 3, 4, 5, 6, nog 7-8 platser lediga. Helt otroligt. Ända nere vid småbåtshamnen här och en fantastisk liten by körde vi igenom. Då träffade vi precis ett par här från, det lät som de kom från Göteborgstrakten. De parkerar där borta nu. De stod där innan. Men det blev lite tajt med dörren ut mot väggen där. Men här står vi skitbra. Det kostar tydligen 200 någonting 30 eller någonting sånt där inklusive el och alltihopa då. Och vi hittade en plats här med elstolpe strax bakom bilen så att det blir alldeles utmärkt. Så nu ska vi komma på lite plats. Jag ska koppla elen och så får vi väl bekanta oss med närområdet. Då har vi slagit oss till ro och satt ut våra stolar och bordet och tagit en gin och tonic. Och dröm till allas förvåning så ser ni att även frun har tagit en gin och tonic. Det tillhör ovanligheterna kan jag säga. Det är ytterst sällan det händer. Men det här var en helt magisk plats. Vi kommer nog förlänga. Vi har bara betalt en natt nu. Det kostade 250. Danska. Med el. Ja, med el och dusch och allting ingår. Och det tycker jag är ett riktigt humant pris faktiskt. Får vara i Danmark. Sen är ju vår svenska krona som den är. Men det är inte danskarnas fel. Så troligen så blir det så att vi kommer att förlänga imorgon. Och bo i alla fall en natt till. Det är jag helt övertygad om. Så skål på er och välkomna till Karrebäcksminde. Karrebäcksminde. Ja, danskarna är inte lätt för oss svenskar. Men ni förstår vad jag menar. Skål på er. Och vädret är gott. Det är lite molnigt men just nu tittar faktiskt solen fram och det är riktigt varmt och gott är det. Så här ska vi nog kunna överleva ett par dagar, det är jag helt övertygad om.